Hej, jag heter Mikael Nordfors. Jag är läkare och jag tycker jag börjar kunna se lite hopp i slutet av tunneln i den här coronamardrömmen. Vi har ju fått höra att det finns inget sätt att skydda sig förutom hygien och avstånd och att det finns ingen behandling mot det här, men det börjar faktiskt eh, inte vara så. Jag tycker det är oetiskt när man som professor i medicin eller infektionssjukdomar eller liknande säger att det inte finns någon behandling mot denna sjukdom. Det kan ingen människa säga. Han kan möjligen säga jag känner inte till någon behandling. Men att säga att det inte finns någon behandling borde vara kriminellt. Det kan man inte säga innan man läst all världens forskning och satt sig in i all världens fallhistoria. Det finns ingen levande människa som kan göra det med någorlunda integritet i behåll. Nu har det i alla fall kommit upp en del nya behandlingar och man kan se på Kinas statistik att man det här, den 29e hade bara fem nya dödsfall på 1,4 miljarder nästan människor och man har börjat öppna upp Kina igen. Och dels har det kanske varit framgångsrik isolationsstrategi men också har man hittat effektiva behandlingar som man nu använder på kinesiska sjukhus. Kina har ju den stora fördelen att man är inte är helt i knäna på läkemedelsindustrin. Den Kinesiska staten är så stor att den kan bestämma en hel del själv. Och det har jag också ofta sett att i de gamla socialistländerna finns ofta den bästa sjukvården som till exempel Kuba och Ryssland. Det är mycket, mycket spännande som händer som vi inte får höra om här i väst. En medicin som heter Klorokin eller Hydroxyklorokin tillsammans med ett antibiotikum som heter Acitromazin har haft god effekt mot Corona. Likaså har man börjat behandla med vitamin c infusioner och Man har också officiella rekommendationer om att inhalera vätgas för svårt sjuka på sjukhusen ihop med syrgas. Jag ska gå närmare in på detta. När det gäller hydroxiklorokin så fann man ganska tidigt att coronaviruset blir dödat av denna mycket väl använda och kända malariamedicin som också heter Plaquenil i Sverige. Och Man har gjort en liten studie i Frankrike där alla svarade bra på behandlingen och ingen fick allvarliga biverkningar. Också en liten studie i Kina på några hundra patienter i Wuhan. Där man också hade mycket bra resultat med hydroxychlorosin och acitromazin i kombination. Acitromazinet ger man då för att motverka de här sekundära lunginflammationerna som man också får när man har en akut coronakris. Det är också intressant att denna kombination, klorokin och acitromazin, är en klassisk behandling mot borrelia. I New York har Dr. Vladimir Selenko behandlat 350 personer för några dagar sedan. Och han publicerade en video där han redogjorde för att alla hade klarat sig bra och blivit friska ganska snart. Vilket är mycket hoppingivande med den här kombinationen av acitromazin och plakenil. Man brukar ta sex, antingen 500 mg gånger 2 av hydroxoklorochin eller 600 mg som man gjorde i Frankrike dagligen. Acetylomycin är standarddosering. I Shanghai har man också behandlat med vitamin C och dr Mao. Mao har tagit med det i de officiella riktlinjerna för Shanghai-regeringen. Han har gett 10-20 gram per dag under 7-10 dagar och lite mer för de svåra fallen. Alla patienterna förbättrades och det var inga allvarliga biverkningar. Ingen av dem dog. Likaså rekommenderar man i Kinas officiella riktlinjer att man ska inhalera vätgas tillsammans med syrgas om man är svårt sjuk. Vätgasen har en väldigt stark antioxidant effekt och bekämpar den så kallade eh, peroxinitritradikalen som också stärks, kommer igång av elektromagnetisk strålning. Så teoretiskt borde vätgas också kunna kanske ha en skyddande effekt mot elektromagnetisk strålning, alltså från wifi och mobiltelefoner. Det går via att den elektromagnetiska strålningen öppnar de så kallade kalciumkanalerna. Detta leder till ett influx av kalcium i cellen som i slutändan ger en ökning av den så kallade peroxynitritradikalen som skadar källorna kraftigt. Det intressanta är att detta har man också sett av coronaviruset som via så kallade viropuriner öppnar upp kalciumkanalerna för att komma ut ur cellen. Och det är alltså en liknande effekt som elektromagnetisk strålning och det finns misstanke om att starka elektromagnetiska fält kan potentiera effekten av coronaviruset och det här kan vara en av de medicinska förklaringarna till detta. I förorten till Seattle Kirkland där Dietrich Klingert bor. Det finns också data som är publicerade bland annat i Lancet att så kallade ACE-hämmare kan förvärra utvecklingen av Corona. Som ni står på en ACE-hämmare, en blodtrycksmedicin, till exempel nl Captopril eller Lisinapril, så kanske ni ska be er doktor att byta ut den mot en annan medicin, till exempel en kalciumblonkerare eller en angiotensin 2-hämmare. Selen kan också ha en sån här effekt, så man kanske ska vara lite försiktig med selentillskott. Andra förebyggande åtgärder som rekommenderas av doktor och Han har mycket erfarenhet av coronaviruset för han var mycket aktiv, aktiv i att behandla den så kallade sars-epidemin för 15 år sedan. Och då fann han mycket god effekt av andrografis paniculata som är en, ört som, en bitterört som minskar den här cytokinstormen som leder till att man får de här lungkomplikationerna cytokiner är proinflammatoriska substanser som skapar den här dödligheten mycket i Covid-19. Artemisia anua är en malariamedicin, en ört, kinesisk bolmört, som också har visat sig vara bra mot malaria. Scotillaria är en annan ört och melatonin kan man också ta, gärna i höga doser, därför att melatonin har en mycket bra antioxidant-effekt det är också intressant att gravida mödrar och små barn har mycket hög melatoninutsöndring och de klarar sig väldigt bra mot Corona. Cistus incanus är en från Medelhavet som har mycket bra antiviral effekt. Man kan köpa den som te och ta den några gånger om dagen. Och det kan, jag säger inte att det här skyddar mot Corona men det kan minska risken för att dö eventuellt hoppas jag. Lakritsrot ingår i de officiella kinesiska rekommendationerna där många örter ingår. Den har en antiviral effekt och skyddande effekt. Rosmarin också, som rosmarinolja speciellt. Propolis är väldigt bra, kan man kan köpa spray och spraya i munnen för att skydda sig. när Man är ute och Man ute. kan också ha det på händerna så att man inte får lika mycket virus och bakterier från händerna. Maskros har en avgiftande effekt mot den här cytokinstormen. Och det är ganska intressant att Dr Klingart rekommenderar hamming, det vill säga mm. Att sjunga eller sjunga mantran. Det ökar nämligen kvaliteten av kväveoxid i bihålorna vilket kan bidra till att döda virus. Sen undrar jag lite grann varför vi plötsligt börjar bry oss så mycket om våra äldre. Min erfarenhet av sjukvården är att till exempel när min far dog så fick han hjärtstillstånd och jag bad, var där, jag bad då om att man skulle hämta defibrillatorn. Det fanns dock ingen defibrillator på Lidingö sjukhem där han låg. Man hade tagit det beslutet centralt att vi ska inte återuppliva någon av våra äldre för det är för dyrt eller vad det nu är. Och jag tycker det här är inget beslut man kan ta på sån hög nivå. Det måste man ta på varje patients individuella nivå. Jag var mycket förbannad och skrev om det här i tidningen. Det var otroligt frustrerande. Jag har också sett många cancerpatienter få indirekt dödshjälp utan deras medgivande eller anhörigas medgivande. Av så kallade palliativa team som ger mycket höga doser smärtstillande som bara kan gå i en riktning. Plötsligt ska vi lägga dem här i respirator och stänga ner hela samhället för deras skull. För det visar sig att det är mest de som har strukit med hittills i Corona. Jag får det här till någon sorts dubbelmoral så jag börjar undra om det är någon annan agenda också bakom det här. Paniken. Dr. Klingert tycker att vi behöver inte stänga ner hela samhället. Utan det skulle räcka med att ta de här förebyggande åtgärderna. Naturligtvis ska vi också ta vitamin D och vitamin C. Kanske 12 gram vitamin C om dagen fördelat på 6 doser så slipper man få diarré eller så att magen tål det. Och Sen kan man ta vitamin D 10 000 enheter om dagen. Allt det här plus de här örterna och andra förebyggande åtgärder och bättre behandling så skulle vi kunna hantera krisen med att isolera de äldre och sen låta oss andra få influensan och överleva tack vare att vi nu har någlanda bra behandlingar. Ni får själva bilda er en egen uppfattning. Det är svårt att säga så här i förväg. Det är lätt att vara efterklok. Men de goda nyheterna är att vi är inte maktlösa. Bara detta att man säger att, vi, att man är maktlös mot denna sjukdom gör att den blir värre. För då skapas panik och panik sänker vårt immunsystem. Så jag rekommenderar er att alla går vidare i livet med förtröstan och att snart denna mardröm ska vara över.